God morgon allesammans och välkomna till en ny... Jag hoppas att ni mår superbra idag och att ni ser fram emot en ny video, för att idag så har jag tänkt att vi ska testa virala produkter från TikTok. Och det första som jag tänkte att vi ska testa är en grej som jag är helt övertygad om att ni alla har sett på antingen Instagram eller YouTube eller TikTok. Det är alltså en gummigrej eller silikongrej som jag har fyllt med vatten genom ett hål som är här uppe, och så har den legat i frysen över natten. Och den här är tanken att man ska öppna och då använda på ansiktet. Alltså gud, jag vet inte ifall ni hör oljudet i bakgrunden, men det är för att det regnar jättemycket. Vad menar du att göra med den? Man, det kommer liksom vara som en... Men gud, vad svår den var att öppna. Ja, man kanske vaknar och känner sig svullen eller någonting. Alltså då ska jag liksom dra ner svullen. Oj, ja. Det är som en glass. Men usch! Det där var kallt. Och fy! Är det skönt? Och fy. Åh, jag ryser så mycket när jag sitter och redigerar. Såg ni på handduken som jag tryckte? Och fy fan, vad... Aj! Vad händer? Nej men... Alltså gud. Åh jävlar, alltså det blir ju så kallt att det gör ont. Aj. Oj. Kan jag be på dig istället, snälla? Aha. Kom. Jag antar att man typ är... Ja, man vill bara göra det här för att man vill vakna till och för att man... Vad är det? Vad är det? Nej men gud, det var faktiskt en spindel! Ja. Åh fy fan! Fy fan, Anders! Jag antar att man använder den för att man känner... Man kanske säger svullen och att man kanske bara vill vakna upp lite grann. Men jag tyckte det blev så satans kallt. Den smälter ju också. Vad den var kall. Den där rekommenderar jag verkligen inte, för att den blev så kall så att det gjorde ont. Det var ju det som var problemet, för att jag älskar att ha kalla saker i ansiktet när... typ, alltså ifall man känner sig svullen, till exempel har jag en sån här ögonmask som jag gillar att ha i kylen, eller sån här iPad som jag gillar att ha i kylen, och så ligger man typ ifall man är trött eller är bakis eller vad det kan vara. Men det där var alldeles för kallt. Det här är nästa grej som vi ska testa. Det är som en blender. Oj! Som... Therese för helvete! Frank! Den här, förstår du, blev jag så taggad när jag såg på TikTok. Det här är nämligen en mixer, eller blender kanske heter, som ser ut så här. Ni vet, en vanlig blender, eller vad man ska säga, då är det ju en kanna som man sätter på en maskin. Och sen så tar man kannan, alltså så slår man igång maskinen och sen så tar man kannan och häller upp. Men det här är liksom maskin och kanna i ett. Det står att det här är en fresh juice. Alltså nej, det har jag något i ögat. Det står juicer, alltså fresh juice. Så jag antar att man kanske inte kan köra frysta jordgubbar här i, eller liksom allt för hårda saker. Det kanske inte ska bli liksom en smoothie. Så det som jag har tänkt att jag ska testa med lite vattenmelon, för det är ju mjukt och sådär. Så här under så finns det bara en knapp, så jag antar att jag ska trycka på den. Är ni redo? Man kanske ska hålla in. Nej men gud, nu kommer den igång. Men... Wow! Wow! Ja! Men gud, nu har jag ju vattenmelonjuice här! Men vad svår den var att sätta igång! Men vadå, så det funkar det? Ja, jag provar! Men gud vad gott! Var det? Ja! Jag vill testa! Men alltså vad nice att det funkar det! Ja! Det var ju juice! Ja! Hej! Där sitter du! Förresten, alltså... Hampus, tänkte jag säga, Rasmus heter han. Han får hat på TikTok. På tal om TikTok. Ja. Varför då? För de tycker han är läskig och ful. Och då läskig? Han är helt oskyldig, stackaren. Vem säger så om vår hund? Ja, det är många som skriver att han är Sveriges mest obehagligaste hund. Men vad har du inte sett då? Ja, för han har obehagliga ögon och personlighet. Men han är jättemysig. Men är han ful? Nummer tre är jag också supertaggad på. Och även den är här inne i frysen. Den här har jag sett så mycket på
TikTok. Det är en flaska som ni ser som jag öppnade här och så har jag fyllt den med vatten. Och nu är tanken att man, ja men gud, jag kan ju bara lägga in videon istället. Man drar ut den och sen så ska det bli isbollar. Och det här ser jag så mycket fram emot. Det gör ont. Gör du åt rätt håll då? Ja, det gör jag. Ta i. Så, nu. Och sen ska man bara dra. Ska jag börja oss? Ja, gärna. Och nu. Men fan, vad svårt det är. Du? Får jag testa? Jag är helt svettig. Oh, vilka fina små bollar. Good work. Men tänk om man måste vara två pers för att lyckas med den. Den får 10 för att den är jättesöt. Den är jättefin. Den ser jättekul ut. Men funktionaliteten, den är ju inte bra. Den behöver utvecklas mer. Trist. Men till något mycket roligare, nämligen dagens samarbetspartner, personlig almanacka. Mina favvisar. Alltså hur länge har jag jobbat med personlig almanacka? Flera år. Bra, rätt. För de som inte känner till personlig almanacka så fungerar det alltså som så att du kan designa din egen almanacka så att du får en skräddarsydd ut efter dina behov. Du väljer själv omslagsbild, du väljer färg och layout här på insidan. Och i slutet av almanackan så kan du också välja egna slutsidor. Så du kan välja själv, här har jag valt lite kartor, städscheman, sudoku. Det finns olika platser för listor, trackers, lite färgläggningar, så de har hur mycket olika slags slutsidor som helst. Och om man blir så kär i slutsidor som jag till exempel har blivit, så kan man också köpa en bok med bara slutsidor. Alltså den kallas för mixbok. Och den här är alltså bara såna här härliga slutsidor. Och när jag säger att du får skräddarsyden efter dina egna behov, så menar jag verkligen att du får skräddarsyden, för att du börjar med att välja vilken storlek du vill ha på din almanacka. Jag brukar alltid välja A5 för att jag tycker att den ligger bra i handen, den får plats i väskan. Därpå så väljer du vad du vill ha för bild på framsidan och baksidan, och där kan du antingen välja från ett stort galleri utav bilder som personlig almanacka har, eller så tar du en bild från din egen Instagram, supersmidigt, eller så gör du som jag som laddar upp en bild från din dator. Och som ni ser så valde jag en bild på mig och min lilla familj från när vi sprang ett lopp i somras, eller i våras, vilket var jätteroligt, för den gör mig på bra humör. Därpå är det dags för själva inlagan, och då kan du dels välja hur du vill att almanackan ska se ut utseendemässigt med färg och form och sådär. Men det som är det absolut bästa, som verkligen underlättar i vardagen, det är alla de här modulerna, alla de här små smarta verktygen och funktioner man kan lägga in, så man kan tracka sin träning, jobbet, vädret. Man kan lägga in förtryckta datum. Jag la till exempel här in Anders födelsedag, så att det redan är tryckt när almanackan kommer. Och sen är det då dags för de här temasidorna eller slutsidorna. Och här finns det ju hur mycket roligt som helst att välja mellan. Som ni såg där, städschema, self-care journal. Jag älskar ju listor, så jag brukar alltid välja väldigt många olika listor. Men det finns också lite trackers, det finns grejer för resor. Här, ekonomi. Nej men alltså, det finns så mycket roligt här. Och sista stoppet innan du hoppar till kassan är att spana in deras tillbehör. För här finns alltid så mycket nyheter. Och till exempel mitt egna kit som jag har satt ihop, som heter Lists and Letters. Det här är alla mina favoriter. Ni ser här en överblick. Det är både mina favoritpennor, den här pennan som man kan sudda ut trots att det är en bläckpenna. Massor av fina klistermärken i fina färger. Bokstavsschabloner, det här är en nyhet. Sticky notes, alltså det här, du har liksom allting i det här kitet som du behöver för att kunna planera. Med koden TERESE2022 så får du 10% rabatt på allt. Tutti, banutti, hela köret. Och det är alltid fri frakt. Spelar ingen roll hur många olika slutsidor, för det är ju det man kan tro. Man kan ju tro att så här, oj, ifall jag väljer den slutsidan och jag väljer att designa där, och jag väljer att byta färg där, och jag väljer att lägga in mina egna, typ min killes födelsedatum, och han lägger in massor med intryckta datum, och jag väljer in Stockholm, kommer jag tro bara, herregud, nu kommer det här bli jättedyrt. Nej, fast pris. Tillbaks till TikTok. Den här lilla maskinen hittade faktiskt Lisette åt mig. Den hade jag själv inte sett, för er som inte vet, Lisette, hon sommarjobbar ju hos mig. Och hon har hjälpt mig att hitta lite olika såna här grejer som trendar på TikTok. Och det här, jag kan ju lägga in videon här. Det här är alltså en liten portabel fläkt som man till exempel kan fästa i byxlinningen, och så kommer det in frisk luft under tröjan. Och jag tänkte att det här är perfekt för dig. Om ni inte vet, Anders, han
klipper gräs. Hela tiden. Från morgon till kväll. Mini hanging waist fan heter den. Ditt första fan. Oj! Fel håll. Åh herregud. Vadå? Jag får styva bröstvårtor. Men gud. Men det här kan man ha. Oj. Den har gått sönder. Det är den som ska rikta själva luften. Mm. En har lossnat och trillat in här. Jag vet inte om den blockar luften. Man kan också ladda sin mobil här i. Samtidigt. Jaha, vad tycker du? Känner du då? Nej, jag tycker den är jättedålig om jag ska vara ärlig. Dels jättedålig kvalitet. Ja. Den låter, alltså inte jättefarlig, men den låter lite grann. Men framför allt så blir den varm. Det kommer ju luft så här som är relativt sval då, men själva maskinen blir varm så att när man hänger den på sin kropp så utstrålar den värme samtidigt. Nej men alltså det här, det var faktiskt inte alls ett bra köp och den känns jätteplastig, alltså det märkte vi ju på kvaliteten. Det här, ja, var stor prutt. Ja, jag tror att det här måste vara kanske den mest virala på produkten på TikTok just nu. Det är alltså en liten, det står epilator, men det är ju inte en epilator, utan det här är en hair removal exfoliation painless, står det. Det är alltså som ett litet slippapper. Det här är egentligen inte en ny uppfinning, utan såna här använde jag när jag var barn, alltså när jag var typ 10 år, vilket var alltså 25 år sedan, så det är ingenting nytt. Men jag kommer ihåg då att den var jättedålig. För, alltså man ska slipa bort sitt hår, för det är exakt vad det är. Det här är en liten kloss som har ett litet fint fint slippapper på sig. Men var det utan blöta ner sig, kroppningen, glidkypress, bottlock? Hold on. De har uppgraderat. När jag var liten, då var det alltså ett slipapper. Det var som en nagelfil. En sån här stor nagelfil som man filade bort håret med. Mm. Men man filade ju också på huden. Men det här är något nytt. Det här är inte ett slipapper. Gud, nu måste du hjälpa mig förklara. Vad är det här för någonting? Oj! Jag vet inte, jag har aldrig känt något liknande. Vad är det för... Det är ju något slipapper, för jag fastnar ju. Ja, man fastnar typ när man försöker dra... När jag försöker dra fingret åt det här hållet så fastnar jag. Men det måste jag. Ju vara någon sandpapperaktigt. Alltså fast för kroppen, det var ju... Oj, det här låter jättesuspekt. Sus. Ja, det här är jättesus. Ja. Men ska jag kanske lägga mig på golvet istället? Nej, men jag tror det blir värre. Jaha, oj. Men kan du göra istället? Där? Mm. Händer det något? Ja, här. Här ligger det hår. Ja, det lossnar ju hår. Ja. Frågan är ifall hårstråna... Jag ser också att det är lite mindre hår på vissa ställen. Mm. Jag undrar om det är så att den drar loss hårstrån. Oj, vad fint! Ser ni? Oj, vad fint det blev, Anders. Eller alltså fint och fint, men det blev så len. Det försvann verkligen. Slipar den bort håret? Eller drar den bort håret? Alltså det känns som att någon rycker. Och sen när jag tittar på den här. Aha. Det ligger massa hårstrån här som att de har ryckt. Vi testar på mig istället. Som inte har lika långa hårstrån. För det kanske blir fel när man har så långa som Anders har. Så här ser du på mig. Och sen... Aj, det blev lite varmt. Och så det började brännas lite grann. Jag vet inte riktigt ifall ni ser, men... Jag fick absolut bort hår och på mig, när jag gör så här, så luggas det inte överhuvudtaget. Alltså det gör inte ett dugg ont. Det känns inte som att den drar bort någon hårstrån. Men jävlar vad många gånger man får slipa på samma ställe för att det ska försvinna 3 stycken hårstrån. Nej, alltså det här är faktiskt... Wait. Jag har en sak kvar att testa och den här hade jag faktiskt inte heller sett själv. Utan det här var någonting som Lisette hittade. Men jag blev så... intrigued när hon skickade länken. Oj, men gud, nu visar jag fel sida. Det här är alltså en liten maskin som man ska... Jag lägger in video här såklart. Det här är en maskin som du ska använda för att få bättre hållning. Så här ser den lilla apparaten ut. Och så på baksidan så är det klisterlapp. För att den här ska man alltså klistra direkt på ryggen. Ja. Och man får med massor med fler såna här små klisterlappar. Men varje sån här klisterlapp ska man kunna använda 3-10 gånger. Typ 3-10 dagar då. Men det första steget, jag har laddat ner appen här som säger åt mig hur jag ska göra. Och steg 1 är att jag ska se till att ryggen är ren. Med den här alkoholpadden. Bra. Vad är det där? Bajs. Är det bajs eller vad fan? Ni
make sure your upper back is clean and dry. Sen säger den att det spelar ingen roll om man sätter den åt det hållet eller åt det hållet, så länge den är så vertikal som möjligt, alltså så rak som möjligt. Står du rak nu? Ja, jag tycker det känns rakt. För nu ska vi kalibrera den. Det jag tror kommer hända nu är att den kommer vibrera lite grann om du har dålig hållning i 5 sekunder. Mm. Så du skulle väl kunna testa och bara ha jättedålig hållning nu i 5 sekunder. Nu vibrerar den. Gör den? Ja. Ja, för det som händer då, det är ju inte som att det är en elektrisk chock som gör att man automatiskt får bättre hållning, utan det ska bara fungera som en påminnelse. Böj dig fram nu. Ser ni vad som händer? Att det blir som en röd gubbe som visar där med pilen hur du ska stå. Det är superhäftigt att den känner av den sådär. Ja! Oh, man kan öka vibration. Oh, nu kiklas! Sätter du dit den själv? Ja, så kanske jag behöver kalibrera den på nytta. Så räknar den ner här. Oh. Den där måste vara användbar. Ja. Men den känner ju... Jo, den känner av. Jag tänker så här, varför har man dålig hållning? Alltså, räcker det med att bara bli påmind, eller direkt när jag tar av den här, ifall jag inte har den på imorgon, kommer jag ha sämre hållning då för att det handlar om att mina muskler inte är starka nog, eller? Ja, det har nog med musklerna att göra, tror jag. Eller bygger man upp musklerna ifall man hela tiden sträcker på sig, så att över tid så kanske man får bättre hållning. Jag vet inte hur det där funkar riktigt. Inte heller, det är bara gissningar nu. Tummen upp! Tummen upp! Som sagt, spana in personlig almanacka. Jag har en länk här direkt under videon och så använder du koden TERES2022 för att få 10% rabatt. Hoppas att ni gillade den här videon. Vi ses igen nästa helg. Ja, om vi inte ses redan i veckan. Puss och kram!